Hej, mitt namn är Björn Blixt. Och mitt namn är Viktor Falk. Och idag så ska vi presentera vår helt nya skördare, Kranman 621. 2019 lanserades Kranman 620S. Det var världens första renodlade skördare i småmaskinssegmentet. 620S blev produkten av 3 års kontinuerligt utvecklingsarbete och resultatet blev en maskin med en stark parallellförd renodlad skördarkran, ett skördaraggregat som klarar andra gallring, rymlig tyst hytt med god sikt uppåt. Denna ska vara placerad nära kranen. Driftsäker och enkel att underhålla. Separata pumpar till varje maskindel. 4-cylindrig vridstark dieselmotor. Kraftfullt smidigt chassi med låg tyngdpunkt. Stora vätskefyllda hjul. Och ett aktivt midjelås och automatisk broms. Utvecklingsarbetet stannar aldrig hos oss på Kranman. Och nu 7 år senare och 150 byggda maskiner är det dags för en efterträdare. Utifrån våra egna och framförallt våra kunders erfarenheter är Kranman 621 förbättrad på hundratals punkter. Nu ska vi presentera de viktigaste. Ökad räckvidd på kranen, stabilare chassi, starkare drivning, bättre belysning, midjelås med fler funktioner, mer och bättre förvaring, tydligare instrumentering med varvräknare och vattenburen golvvärme. Vi ska nu i detalj visa resultatet och hur dessa funktioner gör Kranman 621 till det självklara valet för den självverksamma skogsägaren. Maskinen den finns i 4 olika utrustningsnivåer. Vi har bas, comfort, pro och pro plus. Vilka vi kommer hänvisa till i denna genomgången. Motorhuven har rostfria galler och alla Kranman 621 har elektrisk öppningsbar huv. Vi börjar med att gå igenom motorrummet och dess komponenter. Det första man slår sig av är rymden. Här har vi skapat ett motorutrymme som är mycket lättöverskådligt. Då vår målgrupp är självverksamma skogsägare ska maskinen gå att underhålla och eventuellt felsöka själv. Därför så har vi valt att ytterligare optimera slangdragningen och gjort stora serviceluckor både under axel och motor för ännu lättare åtkomst. För att underlätta så har vi flyttat smörjningen till både midjan och dreverna hit. Detta motorutrymme har möjliggjort att vi har kunnat placera en kraftfull 4-cylindrig Kubota-motor på 1,5 liter. Den har högt vridmoment på hela 94 Newtonmeter och en låg bränsleförbrukning. En 4-cylindrig motor med ett högt vridmoment ger oss möjlighet att ha flera individuella pumpar. Här ser vi konstanttryckspumpen från Parker på 28 kubik till skördaraggregatet. Anledningen till att vi kan ha en sådan stor pump är den inbyggda mekaniska effektkompensatorn. När pumpen kommer upp i fullt tryck minskar flödet för att inte motorn ska stanna. Sen har vi en hydrostatpump till bakdelen, hydrostatpump till framdelen samt en kugghjulspump för kran och styrning. Detta pumppaketet gör maskinen effektiv då samtliga funktioner kan köras samtidigt oberoende av varandra. Detta märks tydligast när aggregatet bibehåller matarhastighet när kranen körs samtidigt. I slutänden resulterar detta i betydligt fler stammar per timme jämfört med andra maskiner i samma storleksklass. Här sitter maskinens väldimensionerade bränsletank placerad. Den är på 68 liter, vilket ger en körtid på cirka 20 timmar då maskinen endast drar 3,5 liter timmen på fullt arbetsvarv. Här sitter värmaren ifrån Ebersprecher placerad. Den är monterad på både Pro och Pro Plus samt kan startas både med telefonen samt direktstart inifrån hytten och även ett tidur som man kan ställa in. En Kranman-produkts kanske viktigaste del är just kranen. På Kranman 621 sitter vår helt nyutvecklade renodlade skördarkran HX65 som är parallellförd.
Till skillnad från kranen SK54 som satt på Kraman 620S har HX65 utskjut och räckvidden har ökat med 1,1 meter till imponerande 6,5 meter. Det förbättrade krantornet ökar lyfthöjden och optimerar parallellföringen. Här har vi lagt fokus på styrka och för en skördare optimerat rörelsemönster. Tillsammans med den starka svängen får du en kran du kan lita på. Styrkan kommer från kranens välavvägda dimension, de kraftfulla cylindrarna och det gjutna starka Kraman-konstruerade svänghuset. Att kranen sitter placerad långt fram möjliggör att man med lätthet kan göra instick i beståndet och få ytterligare några meters räckvidd. På Kraman 621 Comfort, Pro och Pro Plus så är kranen utrustad med krantilt. Krantiltens primära funktion är att ge kranssvängen full styrka oavsett terrängens lutning, då du kan ställa kranen vågrätt. Fler fördelar är att man kan nå träd som står bakom andra träd samt att lyfthöjden ökar. Kranman 621 är en mycket smidig maskin. Med sina 183 cm i bredd kommer in nästan överallt. En skördare när man kör i skogen är mer triangelformad. Du har däckerna, sen går det inåt upp mot hytten. När du kör i terrängen och det lutar så ska det mycket till för att hytten ska ta i. En skotare, där har du däckerna och så har du lastredet. Vilket gör när det lutar i terrängen så tar den lite mer plats än sin totala bredd. Därför så har vi gjort denna maskinen lite bredare än våra skotare. Och det gör att vi får en bra stabilitet med vår fantastiska 6,5 meter långa skördarkran. För att en maskin med dessa mått ska klara av att hantera stora träd krävs att det finns en anpassad egenvikt och att denna vikt är lågt placerad. Av den anledningen är maskinens chassi konstruerat i 20 mm tjock plåt. Utöver att chassit är omöjligt att ha sönder ger det maskinen 1200 lågt placerade kilo. Lägg till de massiva boggarmarna som väger 126 kilo styck och så har vi grunden för denna stabila maskin. Tillsammans med gjutet svänghus, kraftfull midjeled och vätskefyllda bakdäck ger detta en maskin som väger närmare 4000 kilo. En maskin i denna klass kräver ett automatiskt midjelås och handbroms. I samma ögonblick som du släpper pedalen i hytten aktiveras midjelåset och handbromsen. Tack vare midjelåset uppnås tillräcklig stabilitet även i de besvärligaste lägena. Detta medför att du kan köra kontinuerligt och säkert utan onödiga avbrott och inga stödben kan glömmas vare sig uppe eller nere. Midjeleden på 621 är nyutvecklad och mycket kraftfull tack vare dess utformning samt att den är gjuten. Kraman 621 har vi utrustat med en hydraulfunktion för att manuellt kunna köra midjelåset. Detta kan vara mycket användbart om maskinen står i besvärlig terräng för att öka mothållet i maskinen. När Kraman 620S utvecklades var den viktigaste punkten en riktig skördarhytt. Den skulle ha bra sikt, hög komfort och låg ljudnivå. Resultatet blev långt över förväntan i alla avseenden och vi har därför utgått från denna även på Kraman 621. För att enklare komma in i hytten har vi utvecklat ett teleskopiskt fotsteg, vilket möjliggör att man enkelt kan välja mellan 1 eller 2 steg. Många vet att det är viktigt att även se trädets topp när man gallrar. Det är där beslutet fattas om vilket träd som är undertryckt och som ska gallras bort. Med den välvda framrutan och en invändig totalhöjd på 190 cm så ser man allt som man behöver. I den luftdämpade stolen sitter man mycket komfortabelt och med den oslagbart låga ljudnivån som vid fulla varv är uppmätt till 67 decibel så kan man höra på radio eller på tystnaden. Vi har alltid värdesatt tillförlitlighet och hyser en viss försiktighet gentemot avancerade datastyrda hydraulsystem. Därför har vi valt tillförlitlig servohydraulisk kranstyrning och midjestyrning, vilken du med stor precision manövrerar via spakar i armstöden. Styrspaksplaceringen till midjestyrningen är optimerad för att öka ergonomin ytterligare. Ljusbilden är något som vi arbetat mycket med på nya Kraman 621.
Detta märks tydligast vid mörkerkörning. Med hjälp av smart placerade lampor, både på taket och framför hytten, erhålls en mycket behaglig kryssbelysning utan skuggbildning med bra sidospridning. På kranen sitter en kraftfull parallellförd belysning som följer aggregatets rörelse. Inne i kupén har vi en överblicksoptimerad instrumentpanel med integrerade mätare. Pro och Pro Plus har även varvräknare. Kupéns härliga klimat kommer från ett takmonterat fläktsystem, vilket ger bra spridning och luften i hela kupén. Fläktsystemet blandar både inomhusluft med friskluft utifrån. Väljer du maskinen i Pro eller Pro Plus-utförande så är även AC monterat. För att öka värmekomforten vid fötterna så sitter vattenburen golvvärme på Komfort Pro och Pro Plus-utförande. Utöver att det är bekvämt håller den även golvet torrt. Kranman 621 har 6 hjul. Det sitter 400 däck på 15,5 tums fälg fram och 380 däck på 20 tums fälg bak. Anledningen till att vi valt så stora hjul är för att få bra bärighet med hög markfrigång samt god förmåga att ta sig över hinder. De grovmönstrade bakdäcken ökar maskinens grepp ytterligare jämfört med 620s industrimönster. Man kan som förare välja mellan tvåhjulsdrift och sexhjulsdrift. Detta eftersom vi har Robson-drift på framhjulen. Tvåhjulsdriften ger ett ytterligare mindre markavtryck och kan användas vid mycket känsligt underlag. Maskinen har numera sexhjulsdrift på lågväxeln och högväxeln. Detta tack vare de dubbla växlarna i maskinens framdel. Vår nya transmission på Kranman 621 är cirka 30% starkare än Kranman 620S, vilket påverkar terrängförmågan avsevärt. De nyutvecklade drivrullarna har hög greppförmåga och är självrensande. För att kunna säkerställa maskinens livslängd med den ökade styrkan är allt kraftigare dimensionerat och bakaxeln är nu 80 mm istället för 45 mm. Robson-driften ger också möjlighet att enkelt transportera skördaren på dollyvagn. På under 5 minuter är det lastat och färdigt. Detta är en smidig och kostnadseffektiv metod att flytta sin skördare. Ekipaget klassas som efterfordon och får transporteras i 30 km/h. Ett stegmatat aggregat har hög tillförlitlighet och styrka. Det finns många producenter av stegmatare och efter noga tester och genomgång föll valet på Jobo ST50. Detta är ett aggregat med hög styrka och väl genomtänkta lösningar. Efter 150 tillverkade maskiner med detta aggregat har det visat sig att vi tog rätt beslut och vi kommer fortsätta att använda Jobo ST50 på Kranman 621. Såglådans placering är ett exempel på en genomtänkt lösning. Här sitter den förskjuten, vilket resulterar i att brytmånen hamnar i fällriktningen. Detta motverkar att svärdet nyper och förhindrar risken med att trädet ska falla åt fel håll. Jobo ST50 är utrustad med genomsågningsskydd. Detta innebär att aggregatet känner av och stoppar när svärdet har sågat igenom stocken. Genomsågningsskyddet avvärjer skador på kedja och svärd samt förhindrar att svärdet hamnar på fel sida av stubben vid fällning. Jobo jobbar även med ett kvisttryck med en rörlig övre kniv istället för en öppningstid, vilket gör att oljans temperatur och varvtal på motorn i stort sett inte har någon betydelse på kvistresultatet. Jobo ST50 fäller 30 cm och kvistar 25 cm. Det ihop med våra kraftfulla pumpar gör det möjligt att även hantera andra gallringar effektivt, vilket vi anser är viktigt då den självverksamma skogsägaren därmed kan ta hand om alla sina gallringar själv. Sommaren 2024 lanserades Jobo ST50 Kombi generation 2. Efter att under en längre period ha testkört generation 1 så var vi mycket positiva till generation 2. De förbättringar som utförts gjorde att vi ansåg att aggregatet kunde monteras på Kranman 620S och den första maskinen levererades hösten 2024 med Jobo ST50 Kombi. Av denna anledning har vi valt att standardmontera Jobo ST50 Kombi på vår 621 Pro Plus.
Kombiaggregatet kombinerar ett rullmatat aggregats hastighet med ett stegmatat aggregats styrka. Rulldriften fungerar bra på stammar upp till 20 cm och då är hastigheten fantastisk. 621 Pro Plus med ST50 kombi levereras med styrsystem med större skärm, andra manöverspakar samt knivar med ställbart tryck från aggregatets skärm. Att aggregatet automatiskt sänker kvisttrycket vid rullmatning är avgörande på ett kombiaggregat då det behöver vara betydligt lägre tryck när man kör med rullarna. Rulldriften tar mer effekt från motorn än vad stegmatningen gör, så det begränsar maskinens övriga funktioner mer än vad stegmatningen gör. Från 20 cm upp till 30 cm är det stegmatningen som fungerar bäst. ST50 kombi väger 70 kg mer än vad vanliga ST50 väger, vilket påverkar maskinens stabilitet. Med 621 stabilare chassi kommer aggregatet till sin rätt. En annan viktig punkt när man ska vara i skogen en hel dag är förvaringsmöjligheter. Efter en noga genomgång av behoven har vi skapat plats för allt vi kommit på. Utvändigt sitter det ett väl tilltaget och skyddat förvaringsfack vid varje bakhjul. Här kan verktyg, hydraulslangar, kedjor med mera förvaras. 621 har även fått en förvaringsmodul framför hytten för kombidunk och fällkilar. Invändigt har vi fack i båda dörrar, bakom stolen och ovanför instrumentpanelen. Här kan termosar förvaras, mobiltelefoner, manualer med mera. Här finns också krokar för jacka och huggarhjälm. Under huven har vi nu fettsprutohållare för 2 separata fettsprutor. Med denna placering kan maskinen smörjas även de kallaste vinterdagarna. Har du vägkanter som är igenväxta med sly och mindre träd eller andra otillgängliga gräsytor som behöver klippas? Då kan vi erbjuda en 100 cm bred slaghack som är producerad av det italienska märket Sanon. Den är mycket robust byggd och efterlämnar ett fantastiskt resultat. På instrumentpanelen finns en knapp som låser midjelåset, vilket möjliggör att du kan köra framåt med maskinen samtidigt som du har kranen ut på sidan. Med den nya funktionen som möjliggör att justera midjelåset manuellt så är det lättare att få rätt motvikt om vägen lutar. Övriga praktiska tillbehör är en 125 liter stor dikesskopa, energiklippar samt ett röjaggregat. För att en Kranmans 621 ska, liksom övriga Kranmans produkter, bibehålla sitt höga andrahandsvärde har vi skapat en så mekaniskt styrd maskin som möjligt. Detta innebär att bortsett från den enkla datorn till aggregatet finns det ingen datoriserad elektronik. Detta medför att maskinen är lika driftsäker och enkel att underhålla både nu och om 20 år. Vi tackar för att ni har tagit er tid att se filmen. Hoppas att den varit informativ. För att se maskinen i verkligheten så tar ni kontakt med oss eller någon av våra återförsäljare. På våra Kranman-dagar som vi håller varje år på våren kan ni ute hos våra återförsäljare komma och se maskinen demonstreras i skogen tillsammans med Kranmans övriga sortiment. Hej då!